Roger har tidigare sagt att en person kommer fram till honom då han befinner sig utanför Sigges port. Kort före skotten. Men han minns inte vem det var. Jag ringer bara på telefon och säger att står det där. Och då kommer någon fram för att jag står och ringer alldeles för mycket. Men vi kommer fram och ska be någon därifrån. Ja, det är en gubbe som går fram till mig och säger att här ska du inte vara. Var är du då? Vid porten. Ja, just det. Vem var det? Det vet jag inte. Det kan vara vem som helst. En kraft. Han såg mer ut som en polis. Som jag aldrig sett tidigare. Låter inte det märkligt? Ja, det låter märkligt. Kan det vara farligt att veta vem det är? För dig? Varför säger den här mannen till dig att du ska inte vara här och så går du? Ja, fråga inte mig. Jo, men det gör jag, Roger. Ja, men jag kan inte svara på det. Men vad? Jag känner ju dig. Ja. Du skulle inte acceptera att en person kommer fram och säger att gå bort. Om det var så att du bodde där. Nej, men jag kände att han hade pondus. Ärligt talat, kände du igen honom? Ja, det skulle jag nog göra. Okej, skitsamma. Jag behöver inte berätta vem det är, men... Var det en polis? Roger ger mig ett namn. Det är en polis. Och jag vet vem han är. Mm. Okej, nu förstår jag. Ja, just det. Okej. Men jag har inte velat blanda in honom. Nej, jag vet. Men det är viktigt ändå att veta det. Är det bara en person som kommer fram? Det är två personer. Den andra känner jag bara som polis. Som polis. Och vad sa han då? Du ska inte vara här. Nej, vi har tydligen därifrån. Roger befinner sig alltså tillsammans med polisen och hans kollega utanför Sigges port, kort före mordet på Olof Palme. Mordkvällen? Ja, det förefaller mig helt otroligt. För de hade ju inte sådan tjänst. Den namngivne polisen dyker även upp på de märkliga telefonavlyssningsprotokollen. Jag tar med mig telefonavlyssningsprotokollen till Ingmar Krusell. Det här liknar ju inte tillnärmelsevis. Det är otroligt alltså. Men då har vi ju jobbat under, inte felaktiga förutsättningar, men vi har ju inte haft en komplett bild av vad som fanns att tillgå i bevishänseende. Tala in ett meddelande efter tonen. Hallå, det här är Mikael Hylin som ringer och söker dig. Jag har både skrivit och... Jag försöker nå den namngivne polisen på alla möjliga sätt. Jag vill fråga honom om de märkliga utskrifterna. Tag på dig. Det är några saker som jag måste prata mer om innan filmen sänds. Men du kan väl vara snäll och ringa mig på min mobil. Men också få bekräftat att det verkligen var han som Roger mötte den 28 februari 1986. Men polisen återkommer aldrig. Det här är återstår att hitta originalbandet. Där kan jag höra med egna öron vad som faktiskt blev sagt. Och vid vilken tidpunkt. På mobilen också. De telefonavlyssningarna, var finns de? Om jag vill komma åt dem. Ja, telefonavlyssningar så är man avslutad och kommit en lagakraft för en dom. Då bränns allt material. Banden raderas. Ingenting får finnas kvar. När förundersökningen mot Sigge avslutas raderas alltså banden från telefonavlyssningen. Det är ren rutin och helt enligt lagen. Det ödesdigra misstaget är att ingen tänker på att banden kan få en viktig betydelse i palmutredningen. Men det är något som inte stämmer. Ett av dokumenten tillhör faktiskt palmutredningen. Och då borde inte bandet vara raderat. Men det är det. Tänk att just det jävla, de banden, att de skulle försvinna. Som är så in i helvetes. De är bandade från telefoner. Som är så jävla nära brottsplatsen. Och i knarkakretsar.
Det är ju en sån jädra försummelse så att det är, och det är ju helt oreparabelt. Kan det vara möjligt att det finns krafter inom polisen som förhindrar att sanningen om mordet kommer fram? Eller sanningen om en uppgörelse i den undre världen? Det jag vet med säkerhet är att 45 minuter före det planlagda överfallet på Sigge Cedergren avbryter som på en given signal samtliga knarkspanare i bevakningen. Är inte det märkligt? Hade Mr. X en kontakt på knarkspan? Och jag vet om att han har fått varningar ibland. Att han har blivit informerad om vissa saker av polisen. Ja, men det har jag sett. Ja. Det har alltid funnits sådana poliser. Ja, men vad tycker du om det? Vad tycker du om det? Som kriminell så tycker jag att det är väldigt bra. Mm. Som objektiv samhällsmedborgare så tycker jag att det är för jävligt. Mm. Den här kvällen, kan det vara så att någon polis såg till så att alla var borta så att det inga ögon och öron skulle se det man skulle göra? Mm. Vet du vem han är? Polisen? Ja. Ja, mycket väl. Jag ska inte fråga. Nej, fråga inte mer. Nej, jag ska inte fråga så här. Jag vill inte veta. Du vill inte veta, nej. Jag vill helst inte veta heller. Robert Östlund tillsammans med generalinspektör Lars Hamrén och Ture Nässén kommer till förhörsrummet. Polisen använder Roger för att binda Christer Pettersson vid biografen Grand. Det sker med hjälp av telefonsamtalet. Men allt Roger faktiskt säger i telefonen betyder inget för utredningen. Därför kan de två gubbarna försvinna ur utskriften och bandet raderas. Roger har vid den här tidpunkten heller inget intresse av att avslöja mer om sin egen roll. Det är så jag vill fråga dig. Det här som Roger har berättat, är det rätt eller fel i din mening? Vilket? Att hela den här, att du han skulle ha träffat nej, dig på därför brukar ja, det är fel. Det är fel. Jag ser att jag träffar honom där. Så. För jag har bara varit på Grand och ringt. Jag vet, under 2 månader sedan. En gång. Och det var den kvällen Palme var mördad. Skulle det komma fram? Ja. Att det var en knarkuppgörelse? Och så... att polisen därför drog undan sina gubbar. För att den skulle få ske i lugn och ro den här uppgörelsen. Ja. Skulle det ha kommit fram då? Då kommer ju hela skiten att braka. Då kan man prata om allting i klartext. Då kan man prata om allt. Då kommer alla namnen komma fram. Det hade blivit ett helvete för snuten. Ja. Den här polisen vi har pratat om. Har han hela tiden vetat om att det är Christer Pettersson? Ja. Ja. Det är inte bara en person som ligger bakom. Nej. Det är det inte. Den här kvällen, om vi säger mordnatten då, när ser du Harry första gången? Har du liksom sett honom tidigare under kvällen? Ja, på Krogsen. Han hade också varit där? Ja, just det. Vi var i bakgrunden och drog ut lådan och låg ett vapen där. Ja. Stämmer. Kommer du ihåg vad det var för vapen? Nej. Jag märkte att det var något som var fel. Då klev jag av liksom. Du har fått en uppgift och det är att du ska få Sigge in i hans lägenhet. Man ska tvinga honom att säga var allting finns för att han är skyldig så mycket pengar. Det är möjligt att jag har gjort det. Är det du som ger signalen? Det enda jag kan tänka mig det är att jag ropar någonting och gått Harry Micken innan. Ja. I tron att det är Sigge.
vet Harry Mäckelin som visslar på Christer. Han står med sidan mot vägen. Om han, som han alltid gjorde, tog gubbarna bakifrån eller från sidan, va? Då hade han ju ett försprång där, kan man säga. Mm. Kommer du ihåg vad du ser? Är du... Det jag ser, det är att en människa har rasat ihop. Ja. Att Kristian håller i pistolen. Och att Lisbeth Palme, jag ser inte att det är hon direkt. Nej, just det. Står bredvid liksom och tittar på. Och sen skjuter han då ett skott till. Det hör jag inte, det skottet. Blev det jobbigt? Ja, lite grann. Inte jobbigt, men lite sömn. Jag kommer inte ihåg. Jag kommer inte ihåg. Nej, jag är också trött. Ja. Jag känner att jag... Det blir för mycket. Ja, det blir för mycket. Men det här är ju... Det här är ju omvälvande för hela Palmeutredningen. Nej, det är så mycket här som gör att man blir fullständigt desillusionerad när det gäller det arbete man la ner. Och sen att det har funnits någonting som var subversivt i den här utredningen, det gör mig upprörd och förbannad och ledsen också. Jag har fått många svar, men jag har fler frågor obesvarade. Ändå känner jag att jag har kommit en bit närmare det som skedde på kvällen, den 28 februari 1986. Det är även en outhärdlig tanke att misstaget aldrig upptäcks. Därför det någonstans inom polisen finns krafter som till varje pris vill dölja sin egen inblandning i den kriminella världen. Därför kunde pusslet aldrig läggas. Och därför presenterades aldrig någon rimlig förklaring. Eller något rimligt motiv med Christer Pettersson som gärningsman. Pettersson underrättas om att misstankarna kvarstår om att man utför mordet på statsminister Olof Palme. Jag har inte mördat Palme. Skulle jag mörda Palme? Ta honom! Inte ett svar. Finns inte ett svar. För jag har inget motiv och jag har inte mördat Palme. Varför skulle jag göra det? Jag har inte mördat Palme. Varför skulle jag mörda Palme? Varför? Varför?